Hej allihopa! Välkomna till en liten extra video ikväll. Idag tänkte jag berätta lite om vad som börjar imorgon. Det är nämligen sommarlovsmorgon imorgon. Och sen är det nämligen min sista bild och sista skolveckan som börjar nu. Sen får vi sommarlov nu på fredag som kommer. Sen är det sommarlov i 10-9 veckor. Och sen senare om några veckor, typ juli eller augusti, så kommer jag prata om praktik som vi ska ha nu till hösten. Nu fick jag mejl för någon. Ja, men det var det här för lite korta videon. De får inte vara för långa nu ikväll. Jag skulle ladda två lite extra videos. Ja, men vi har som vanligt gilla, kommentera, prenumerera, så kring det som ni sa ni alldeles video. Imorgon blir det sista bilden. Lite tråkigt. Ja, vi har som vanligt. Hej då.